Över 60 stenmårar har skjutits i Bromölla. Jägarförbundet har fått uppdraget att utrota djuren. För stenmåren klassas som en potentiellt invasiv art. Alltså en art som människan har spridit till platser där den inte hör hemma och som skadar ekosystemet. Jägarna använder sig av judasdjur. De sätter ständare på fångade stenmårar som sen släpps ut i naturen igen. Tanken är att stenmårarna ska förråda sina vänner som Bibelns Judas och leda jägarna till dem. Stenmårdarna har tuggat sönder bilkablar för miljarder kronor runt om i Europa. Och i Sverige har de förstört många husvindar.